Guld låter bättre än bra. Ja, den gick ju bra med att fan bekymmer den här andra färgen. Sista fem varven, det tonar ju bort. Jag har ju opererat foten på. Då är det dags för A-hittens start. Samtidigt som delar ut priserna i män 45. Vecka 32, då... Då står fler. Ja, då kan man ju börja träna riktigt. Ja, det skickar vi iväg dem och sen fick vi Rodney Hantemark seger i män 45, Peter Törnqvist en andra plats silver och Jonas Örn en tredje plats och en bronsmedalj. Då är vi klara med alla de prisutdelningarna. Kommer igen så att förra hösten efter TM så de polnade ju båda benen så då var ju de här kvart och inga annat att göra och berera. De var ju liksom onda så att de skickade sig alla motorna som blev infektioner. Det är ju annan underlaken, det är lite mjukt och det känns lätt i början och sen kommer mörksuron på en gång. Idag gick det bra med länge. Så. Du kom in som två. Man får kontakt. Ja, det var Anna och sen det var han. Jag tror tre. Vill du åka hem? Det var en som stack. Jag vet inte om han sa. Ja, han sprang ut fram i klappen. Han fotade ju redan på en i starten. Hej då. Nu ses vi. Jag vet inte, han måste ha gjort åt det. Vad var det då Maria? Då ses vi då. Och du springer då? Ja, Maria. Och ni står i kontrollen? Ja. Aspa ställer. Ja. Och så är det då? Kommer på någon träning. Kör du det nu? Ja då, jag lägger ut. Jag börjar. Det stod ju stilla en vecka förra. Men inte på tisdag, men nästa tisdag kanske. Toppen! Hej med! Kom igen nu! Kom igen! Ja, vi har Erik Ahlfeldt i täten, det var inte någon jättesensation. Det är bra, man blir ju lite chockade än vanligt, men inga bestämmer. Då har vi väl... Det går liksom lite snett, men inget funkar bättre. Vissa gånger så läkaren att det går inte liksom... Även man rättar så att det blir bestämt, men jag har det perfekt. Det blir kanonbra för det. Om det här blir lika bra så då tar jag och slipper de där skadorna som jag har haft tidigare. Hej då med! Hej då! Han tror liksom att det påverkar ju ända till ryggen då, att de blir lite fel. Då går det längre ut. Bra Erik! Och upploppet har vi också. Ja, kanske han är regn. Tvåa. Att det är snett i lån. Ja, det är inte där. Ja, det är då. Ja, det är då. Och en del våg för... Jakob Nilsson, som var fyra. Mikaela Kemp är ensam. Kvinnlig deltagare i det här A-heatet. Bra dag! 2.55 på Erik Ahnfeldt först per kilometern. Ja, precis. Man säger, ingen som springer liksom likadant. Vad gru? Vad det lät sig. Jag har tappat en gång. Jag tror att det behöver man inte göra på en gång. Och i söder med en massa lopp. Efter starten, fan man precis. Vad sa du? Det var efter 100 meter så då, ett par tusen löpare, då kom hon. Ja. Och drängen kunde inte fan att springa om.
att de kollar ju ett par gånger alltid innan. Ja, visst. Och sen lägger du de hörna under liksom, att de inte... Ja, det gör jag, men lägger under. Jo, att de inte liksom laterar. Tog du några pengar? Ja. Bra Mikaela! Kom igen då! Heja Johan! Erik Ahnfeldt upp alldeles strax mot 2000 meter. Det stannar klockan på... Bra Ischlo! Bra Per! Den passerar kring 6.02 ungefär. Ja, det ramlar på lite med sekunder på andra kilometern. 2.55 på första. 3.07 någonstans. 3.06.07 på andra kilometern. Bra Johan! Nu blir det en slutskydd på 15 och 20 någonstans, kanske, må hända. Nej, men ta här. Grattis att hålla 10 kan du ta. Det är ju att man behöver alla pengarna som man får in på sockerpit. Ja, jag vill tacka er. Bra Johan, ser fint ut. Bra, slappna av. Ja, Erik är 6 varv kvar. Nästa passering 3 kilometer vid målet. Nettelund ligger just nu tvåa, är väl 195 meter ungefär efter Erik. Heja Hirslå! Bra! Bra Per! Bra! Mycket bra Per, det där har du koll på. Hela Kempi varvar med ett par kvar. Erik Ahnfeldt 9.08. Bra Johan! På 3000 meter. Ja, det blir inte ens kring 15-20 kanske.
Ja, då fattas det 8300. Ja. Här vill du undvika. Nej, då kommer vi se att springa för sig. Det är 4 sekunder. Många timmar. Bra Hirschlo, bra Per, kom igen! Hej Erik, kom igen! Erik, 1600 meter kvar. Slappna av Johan, kom igen, jobba med armarna, det är bra! Bra matte! Många fina minuter. Bra Per, bra Hirschlo! Ja, Erik Ahnfeldt, 1200 meter kvar. Bra Erik! Kom igen Erik, kämpa nu! Bra Henrik! Bra Mikaela, kom igen nu! Bra Mikaela! Bra Johan! Bra Johan, bra! Se stark ut! Kom igen Johan! Ja, Erik 12 och 14 ungefär. Bra matte! På 4000 meter. Jättefint ut Per. Bra, kom igen nu Hirschlo. Kom igen. Kom igen. Erik Ahnfeldt in på varv kvar, 800 meter, 12.53. Bra Mikaela! Bra jobbat! Bra Johan! Bra! Bra starkt! Bra Elias! Det där har du koll på Elias, mycket bra! Bra Mattias! Ja, Mattias, två varv kvar. Du ska göra segertecken Jonas och hoppa framför kameran. Det är strax klockringning för Erik Ahnfeldt. Bra Per! Bra jobbat Per! 14.8 ungefär. Bra Hirschlo, kom igen nu! Hörrni, hjälp honom. Han kan tro att han är kvar. Ja, ja, ja.
går lite innan. Ja, bra. Bra Johan! Bra! Kom igen, bra! Ja, Mattias är på sista varvet till runda ettan där. Kom igen nu Jakob! 78 är på sista varvet liksom redo vår. Ja, vi är Gångfält på väg mot mål. Kommer att få en tid av 15 och 21 ungefär. Kom igen nu Per, sista! Kom igen nu! Kom igen nu Hesselå! Kom igen nu! Mikaela! Bra Johan! Sista nu! En supersnabb prisutdelning här. Vi har känt av att många vill iväg hem här. Bra!